Stablecoins omfamnas av allt fler stora finansiella institutioner och ska kanske inte beblandas eller förväxlas med bitcoin och kraftiga kursrusningar. Med oss i studion i hopp om att få en lite fördjupad kunskap. Johan Westerholm, tidigare försvarsunderrättelsetjänstofficer, idag expert på säkerhetspolitiska frågor och också intresserad av kryptotillgångar, eller hur? Ja. Precis. Varför det? Varför finns den här kopplingen mellan de två världarna? Då det handlar om just nu, vi ser en stor förändring i valuta, kapitalmarknad och transaktionssystem. Och det här kan komma, eller jag är en av de som tror att det här kommer att ändra alltså globala maktbalanser, utmanar på sikt alltså det som är reservvalutor som dollarn. Och även kommer pressa fram förändringar i valutamarknaden. Och valutamarknaden, det är liksom förutsättning för global handel. Och många av de här kryptotillgångarna, så jag väljer att säga kryptotillgångar istället för kryptovalutor, har en rad med olika funktioner som i sig. För det har ju hänt en del med utvecklingen här sedan bitcoin lanserades. Väldigt intressant, väldigt stora frågor. Jag vill börja med stablecoins som är inledde med och förväxlingen eller beblandningen eller relationen till exempelvis bitcoin och kryptogångar som du säger. Ja, alltså när du går in på en börs och handlar så måste du, alltså en kryptobörs som Binance till exempel. Så det första du gör där för att kunna börja handla med andra kryptotillgångar, det är det att du växlar dina dollar eller euro eller kronor till ett stablecoin. Och ett stablecoin är, som det kallas för på kryptolingo, då peggad 1-1. Knuten. Ja, knuten. Ja. Så att det finns en rejäl koppling då. Och det när jag har gjort den kopplingen, när jag har gjort den växlingen, då kan jag sedan börja handla med de andra kryptovalutorna som finns då på den här marknadsplatsen. Och jag väljer de orden, så är det marknadsplatser och det är kryptotillgångar. Så när jag läser rubriker om att en storbank börjat med stablecoins, då innebär det inte att man gett sig in på någonting väldigt spekulativt nödvändigtvis. Man har gett ut en slags proxy eller Man har givit ut en brygga, en möjlighet att börja handla med andra kryptotillgångar. Det är väl det. Man har gjort en inkörsport egentligen. Att nu kan jag börja handla med Ethereum, bitcoin eller vad det nu kan vara för kryptotillgång. Det låter då som lite av en teknikalitet istället. Är det här skiftet gentemot eller till stablecoins, är det verkligen viktigt och stort? Ja, det är viktigt för att annars är handel omöjlig. En direkthandel är omöjlig så som de här systemen är uppbyggda. Sen så finns det ju då, när jag väl börjar handla med dem, sen kommer vi in på de här nästa steg när de här kryptotillgångarna som har olika typer av funktionalitet. Bitcoin har en koppling till en stablecoin. Du kan liksom handla och det är därför det går att handla. Men Bitcoin kan man säga idag är mer eller mindre ett store of value. Det är en digitaliserad guldmyntfot. Jag säger inte att bitcoin är värdelös, för då skulle jag säga att guld också är värdelös, utan det är store of value. Men bitcoin lämpar sig väldigt dåligt för betalningar. Dåligt för betalningar. Det är dyra betalningar. Ska du göra en betalning på 500 kronor så kan det mycket väl bli så att den betalningen kostar 100 kronor. Vilket är avsevärt mycket dyrare än Swift till exempel. Medan de andra kryptotillgångarna, som till exempel den som är idag börjar ta mer större projekt. Det är Ripple Labs, ett företag som de har ju så utvecklat sin kryptovaluta XRP och med en XRP Ledger, det vill säga nätverk där du kan köra de här betalningarna. Det är idag störst i de har gått och blivit marknadsledande idag. Där kostar motsvarande transaktion kostar bara några cent. Och det är ju alltså avsevärt mycket billigare än Swift-systemet. Så en teknik förknippad med en kryptovaluta uppfinner eller utvecklar en bättre tjänst. Ja. Och då sker ju också en värdeökning för XRP har gått upp. Ja, XRP har gått upp. Nu är jag tittade på det här igår som torsdag, så de har ju gått ner. Det är en väldigt volatil marknad ska man veta. Och det är också beroende på vilka volymer som då man genomför transaktioner i de här nätverken. Men det är inte bara pengar som går i de här nätverken, utan det är även Dubai har lagt över hela sin
fastighetshandel. Alltså, det vill säga, Ja. alltså ledger, det vill säga egentligen hela deras fastighetsregister. Bokföringen Bokföring blir krypterad, avtal blir krypterad. Så att när du köper en fastighet i det här fallet i Dubai, så går det på några sekunder egentligen. Istället för att det ska då registreras i olika typer av register. Utan man har lagt över alltihopa. Det blir en snabbare handel, det blir en säkrare handel skulle jag vilja säga, så som de här är uppbyggda. Nu är det så att alla de här ledgers då, eller huvudböckerna, de är inte uppbyggda på samma sätt. Men Ripple Labs har gått och blivit någon form av marknadsledare. Indien och UAE, de kör sin oljehandel med den här ledgern. Och det vill säga att man lägger det som kallas real world assets i en kryptotillgång. Det är därför jag säger kryptotillgång. Jag säger inte kryptovalutor. Och ju mer handel vi får med den här typen av transaktioner, då får vi också kursrörelser. Väldigt intressant. Jag förstår det du beskriver, att det här ritar om den geopolitiska dynamiken och hur vi gör affärer med varandra. Men hur ska jag tänka på traditionella bankers roll i det här? Det låter ju som att deras uppgift till viss del utmanas och till viss del förbättras av en ny vågteknik. Ja, jag skulle vilja säga, jag ser bara möjligheter för bankerna i det här. Och nu ska jag säga, det är 8 kryptotillgångar idag som möter kraven i det som kallas för ISO 20022. Det vill säga sömlös integrering med bankernas nuvarande system. Det vill säga att man kan alltså jacka på bankerna på någon av de här 8 kryptotillgångarna då för att kunna genomföra betalningar och tjänster. JP Morgan är en sån bank som de har börjat köra det här på ett stort sätt. Jag vet också att Skandiabanken har kommit ganska långt i sina testkörningar. Det är en av de få svenska banker som har tittat på den här tekniken. 80% av Japans banker har anpassat eller så att säga börjat ta in och testa de här systemen, så att vi står inför en förändring i alla fall i betalsystemen. Och sen så kommer de här, alltså betalningarna kommer naturligtvis påverka bankernas övriga tjänsteutbud. Är det rimligt att tro att den här vågen, den väldigt verkliga förändring du beskriver, också kommer gynna värderingar på de spekulativa tillgångar som kryptovalutor är? Vi har ju sett det i exemplet Ripple XRP, Ethereum också. Ja, Ethereum. Och det naturligtvis kommer att gynna, alltså ju mer de här tillgångarna används för transaktioner, naturligtvis så kommer vi se en positiv, för det är tillgång och efterfrågan egentligen, och då kommer vi se en värdeutveckling på de tillgångarna. Det är naturligt. Men hur fort det här kommer gå, det tror jag ingen kan svara på. Jag tänker ofta på AI som en kapprustning, ungefär som när USA och Sovjet skyndade sig till månen. Kan man tänka sig något liknande inom stablecoins och kryptotillgångar? Är det viktigt för länder att positionera sig i den här utvecklingen? Ja, det är det. Indien har ju då, är ju ett land som ligger väldigt långt framme, och där har man då pratat om att lägga sin e-rupie, precis som vi har pratat om e-euro här, att man lägger då i det här fallet en befintlig kryptotillgång under, så att man slipper uppfinna hjulet igen. Jag tror att, ska jag vara lite sådär, alltså många rusar iväg nu och tänker investera enorma mängder, alltså enormt stora belopp i utveckling och så här, istället för kanske titta på de befintliga system och det här är ju system som har utvecklats i USA framför allt de senaste 2 åren. Och då kan man säga, ska EU, i det här fallet ECB, ska man hitta på något eget, eller ska man titta på det befintliga, titta mer på regulatoriska frågorna och hur förhåller sig euron till de här kryptotillgångarna, och hur ska vi hantera det här? Jag får lite känslan av att alla försöker bygga sitt eget vägnät, och att vi borde enas om en standard och att det skulle underlätta mycket. Hur ser du på det? Ja, naturligtvis. Alltså, det är dumt att uppfinna hjulet en gång till. För förr eller senare så kommer vi hamna i ett läge där vi kommer behöva ha en global standard, och det är det här just ISO 20022, alla utvecklas till att möta den standarden, och de som idag lever upp till den standarden. Nu ska jag säga att det finns fortfarande inga kryptotillgångar som är formellt ISO-certifierade, utan de möter standarden. Det är också en viktig distinktion, för det är så pass nytt. Jag tror att vi kommer se en konsolidering här över tid, närmaste 2-3 åren. Jag tror att idag
Har du inte en egen utvecklad produkt så har du svårt att, så att säga, bryta dig in på den etablerade alltså de etablerade. Argentina har försökt att bygga sin egen. Det gick inget bra alls. Argentina har ju för andra problem. Ja. Vi ser hur Indien som så att säga, närmar sig, alltså vi tar det befintliga. Christine Lagarde, alltså chefen för ECB, hon har tittat mycket på just på XRP. ECB har provkört nu. Under våren så provkörde man obligationshandel över just XRPs ledger, det vill säga huvudbok och nätverk, och det fungerade bra. Men vi får se vad man till slut gör för vägval, för här har vi också då att stablecoins, nu ser vi hur SEB tillsammans med ett bankkonsortium ger ut egna stablecoins som är peggade mot euron. Och vi får se hur den satsningen gör. Annars så finns det ju då Circle, den amerikanska banken Circle har ju givit ut e-euro. Men där ser regelverket annorlunda ut. Så vi får se vad ECB och Christine Lagarde, hon har sagt att nu har jag tagit fram förslag på olika lösningar. Nu måste politikerna säga sitt. Avslutningsvis, det här är en väldigt spännande, intressant och teknologidriven utveckling. Kan du kort resonera om riskerna i det här skiftet? I det här skiftet, om jag tittar på consumer market och alla som tittat på Donald Trump gav ut en eget coin här och det gick jättebra. Alltså här gäller det att hålla tungan rätt i mun, skulle jag säga. Och många av dem, man måste hålla reda på vad är stablecoins. Och det är vi med på, det är de här som är liksom inkörsporten till det här. Vad är altcoins? Det är alltså de här som är alltså som lever upp till ISO 20022, där det finns andra funktionaliteter bakom. Och vad är memecoins? Och memecoins, det är typ Melania coin, Trump coin och sådana saker. Det är ungefär som att samla frimärken. Och där det handlar om, alltså för consumer market, men även i viss mån institutionella placerare som kanske inte riktigt är bra. Jag säger så här, läs på vad det här är och försök att förstå också att det här är också en marknad som utvecklar sig. Det är lika mycket finans, det är lika mycket teknik som det är ideologi. Väldigt intressant. Jag hoppas att tittarna känner sig lite mer pålästa efter att ha lyssnat på den här intressanta diskussionen. Johan Westerholm, stort tack. Tack. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.